Lerduveskytte, utan här skjuter man på fiskmåsar med kanoner. Här är de. Waffy och Eddie, med kanonerna. Kanoner. Alla fåglar på stranden här. Härligt. Beachen, where are all the good beaches? Mirbat Kazel. Otroligt vackert här nere. Havet. Ska vi gå in i slottet här. Den försvann in i hål som är råtte. Vad gör vi nu, Eddie? Vad gör vi? Mirbat Museum. Häftigt att man hittar en sån där guldsaker från. Tillbaka. Det är ett droft och Afrika. Zinkebarn och så. Jag ser en massa bi också till mig. Det är gasar. Ända upp till gasarämsen. Ja, det var lite lugnt. Ja. Man ska ge oss lite jemenitisk restaurang i. Cheers. Mirbat. Ja, supergod kyckling. Ja, något kamelkött eller något jag vill bara ha för kött. Det här var riktigt. Ja. Fiskarna precis kommer där med lite tonfisk här. Åh jävlar, där var det rejäla killar. Precis nu infångade två fiskar. Står nere i hamnen här. Väger de in dem. Och här har vi små grabbarna. 100-200 kilo tonfisk. Är det löften? Jävlar alltså. Det killar lite i ögat där. Står han och skriver hur många kilo. Kronskrivaren upp han ledande. Kommer en ny här.
In my car. No. No. I will not touch it. 135 kilo. 135 kilo. Come kilo. Det kan. Jo, 130, för det gick ju över 100 och så till 35. 31 kg. Jag menar 35. 38 på den. Jag såg fel. Jag tänkte att jag slog över, men det gjorde jag inte. Den här är egentligen 44. Vad väger den? 135 kilo. 135 kan det inte vara, de kan inte lyfta 135 så. Ja. Den där är ju egentligen 44. Ja, 49. Den där jäveln, han väger 37. 44. 39. Ligger där. Jag tror att den är 50 precis. Åh jävla. Ja, 50 är 52 till och med. Jävla feting. Det här är, det är ett Adele, utan det är en kopia. Men den är bra.